När jag var grabb så växte jag upp 2 mil norr om Sundsvall. In till motorvägen, en liten ort som heter Timrå. Ett slags sulfatfabrikernas mecka. Har man bott 18 år 200 meter ifrån en sulfatfabrik så vet man hur det luktar. Det luktar pengar. Det luktar jobb. Och det luktar hockey. För på den här tiden och även idag så spelar man hockey på elitnivå i Timrå. Timrå IK har fostrat många fina hockeyspelare genom tiderna. Jag kan nämna namn som Inge Hammarström, Mats Näslund. Ja, listan kan göras väldigt lång. Men på den här tiden när jag var grabb så spelade en riktigt stor hockeylegend i Timrå IK. En slags hockeyns B.B. King. Utnämnd till världens bästa back. Mina damer och herrar, Lennart Lillstrimma Svedberg. Det är om honom den här visan handlar. Timrå, tisdag klockan 5 i november 67. Det var blåsigt och mörkt och kallt, men i isladan där brann ljusen och där gick ismaskinen varm. Om några timmar var det dags, Brynäs skulle komma upp med Tord Lundström och Tigern och Stig Salming, alltså Börjes brorsa. Det var ett turmöte för säsongen och Brynäs var lika med krig. Och vi stod på kortsidan, Thomas Leppe och jag med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när Strimma kom in. Då var det bara glädjeyra. Ja, vi stod där på kortsidan, Thomas Leppe och jag med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när Strimma kom in. Var det bara glädjeyra? Ni kanske undrar hur det gick i matchen. Matchen började darrigt med 2 baklängesmål. Håkan Pettersson åkte ut. Inge Hammarström blev skadad. Ja, då tänkte vi, nu är det slut. I början av tredje, ja då hände det något. Brynäs jävlarna skulle få se. Och målen de börjar komma. 2 minuter kvar stod det 3-3. Då rundar Strimma egen kasse och åker ensam upp över hela plan. Och när den satt där i krysset då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag. Då rundar Strimma egen kasse och åker ensam upp över hela plan. Och när den satt där i krysset då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag.